Hej och välkomna till veckans NHL-sammandrag här på Femman. I afton ska vi bjuda er ett långt reportage med Micke Renberg och huvudmatchen Pittsburgh mot Philadelphia. Men vi börjar med att redovisa vinnarna på förra veckans fråga. Den löd alltså, vilka föreningar Bernie Nichols representerat? Och det vet du, Christer, bland annat. Ja, det vet jag. Han har spelat i Los Angeles Kings, New York Rangers, Edmonton, New Jersey och nu senast då i Chicago. Mm. Vinnare, Kenneth från Nykarleby i Finland. Sara Hellström från Splintvedsgatan i Göteborg. Och så Jonas Mafud i Borås. Trading deadline närmar sig, Christer, och det är sista chansen att göra förändringar inför slutspelet. En del lag har redan varit tidigt ute. Rangers har Pat Verbeek, Philadelphia, John LeClair. Det händer mycket nu. Ja, det gör det. Och telefonerna går varma mellan klubbdirektörerna där borta. Jag tror att det är många bollar i luften för de flesta lagen. Att bli tradad behöver ju inte betyda någonting negativt. Nej, det är ofta förknippat i Sverige att det skulle vara att du spelar dåligt och därför du blir tradad. Men det intressanta här är ju, Pat Verbeek var ju lagkapten för Hartford när han blev tradad till, och deras bästa poängplockare när han blev tradad till New York Rangers. Intressant är ju att det är 5 stycken kaptener som har blivit tradade. De är ju ofta populära spelare hos lagledningen. Det är Mark Tinordi, Neil Broughton, Bob Berry och Kevin Hatcher bland annat som är lagkaptener. Så att det är ett bevis på att det är ingen garanti för att du spelar bra och att du är viktig för laget att du inte kan bli tradad. Och i morse fick vi reda på en ny stor trade innehållande en ny kapten, Christer. Ja, Montreal har ju spelat dåligt i år och vi har bara väntat på när de ska göra en ytterligare trade. De har gjort en ganska stor trade med Leclerc, Desjardins och den här Recchi från Philadelphia. Men nu har man alltså tradat sin lagkapten igår, Kirk Muller, och dessutom en av sina bästa backar, kanske den bästa backen, Schneider, till Islanders för Pierre Turchon och Malakov. Och det är en, skulle jag vilja påstå, årets största trade i NHL. Inga dåliga lirare. Nej, det är det inte. Det är jättespelare verkligen involverat i det här. Inga dåliga mål blir det nu heller. Vi börjar som vanligt med Eastern Conference. Florida-backen Geoff Smith såg fram emot att kunna bryta Hartford's sweep på 3 raka matcher utan nederlag. 7 minuter in i tillställningen etablerar Hartford tryck i anfallszon. Steven Rice bakom mål och så går pucken via Gord Murphys skridsko och i nät. 1-0 till Hartford. Knappt 2 minuter senare Jeff Sanderson i mittzon till Andrew Castles som hittar vidare till Steven Rice och 2-0 bakom John Fanbisbrock. Hartford i numerärt överläge. Glenn Wesley, nyförvärv från Boston, skjuter och Andrew Castles styr in 3-0 Whalers. Men i andra perioden förändrades matchbilden helt. Jody Hall får tag på pucken i hörnet och spelar in till Mike Hughes som direkt skjuter 1-3 bakom Sean Burke. 2,5 minuter därpå, Johan Garpenlöv till Bellanger som skjuter. Burke släpper retur och Bellanger tar själv vara på den returen ur snäv vinkel. 2-3. Vi är kvar i mittperioden, spel 5-4. För Florida, Magnus Svensson spelar fram Dave Laurie som styr in kvitteringen till 3-3. Sedan gjorde lagen varsitt mål i slutperioden och slutresultatet är följdaktligen 4-4. Och tidigare kaptenen för Kanadas juniorlandslag, Steven Rice, gör ett hattrick, skojigt för honom. Han har haft svårt att platsa tidigare i New York Rangers och i Edmonton var han inte särskilt bra heller. Vi sätter Quebec och rookien Jim Carrey Capitals 2 utav ligans hetaste lag just nu. Tidigt i matchen tar hemmalaget Washington ledningen i numerärt underläge genom tjecken Peter Bondra. Felpass utav nummer 4 Ove Krupp i mittzon i Quebec som leder fram till det här och den tidigare tjeckoslovakiska spelaren Bondra som egentligen är född i Ukraina använder sin extrema snabba skridskoåkning här. 2 minuter senare spär rookien Martin Gaudron på till 2-0. Och det var hans första mål i NHL också, vi ser hur glad han blir. 2-1 till Washington står det då vi ramlar in i andra perioden. Quebec i powerplay, Bob Bassen till Peter Forsberg som en backhand utjämnar till 2-2. Ja, den här pucken hoppar ju lite grann och studsar och Peter spelar med ett ganska tunt blad på klubban och det gör att det är svårare att kontrollera hoppande puckar, men det gör han mycket bra. Quebec i numerärt underläge, Peter Forsberg till trans, spelande Owen Nolan som gör 3-2 till kanadensarna.
Och vilken härlig lyftpass utav Peter Forsberg precis på bladet till Owen Nolan. Men Washington replikerade Eugene Ott till Steve Konovalchuk som kvitterar efter egen retur. Exakt 4 minuter senare kommer Dale Hunter ut ifrån hörnet. Skjuter, Fisett räddar, men Hunter tar vara på sin egen retur och 4-3 till huvudstadslaget. Washington vinner till slut med 6-4. 2 mål av tjecken Peter Bondra som gjort mål i 7 matcher i följd nu. Den längsta målsviten i NHL. Han har dessutom gjort 4 mål i numerära underlägen och det är han bäst på i ligan också. De här två lagen är kanske de hetaste lagen i ligan just nu. Washington har gått enormt bra på de sista, ska vi säga, 2 månaderna eller månaden. De började ju ganska svagt. Healy stod istället för Richter och Rangers och Messier var ute efter att bryta en svit på 7 raka förluster mot Boston. Knappt 3 minuter in i matchen, Boston spelar 5-4 och Ted Donato nyper till från blålinjen 1-0 till Bruins. Ted Donato är ju normalt sett center men spelar i brist på att man har konstruktiva backar ofta i powerplay-lägena som back för Boston. 10 minuter senare skapar Rangers tryck i Boston-zonen. Kovalev håller i innan handledar pucken för att bli Blaine Blacker. 1-1, vilket också var siffrorna efter den första tredjedelen. I andra perioden ger Locker bort pucken till Nemchinov i hörnet. Nemchinov åker in och så hittar han luckan mellan benskydden på Boston-målvakten. 2-1 Rangers, blott 17 sekunder in i mittperioden. Mera Rangers, Jay Wells håller kvar pucken i anfallszon. Pucken till Pat Verbeek som hittar Kovalev som drar direkt. Hans andra mål i matchen, 3-1 till Rangers. Bra. Jag har sett 2 fina skott av Kovalev och jag har haft mycket svårt att göra målen. Skoj att han får komma igång och hoppas det kan hålla i sig. Adam Oates i spel 4-5. Åker rakt på mål. En backhand så går pucken på Pat Verbeek och in i ett. Ja, det är ju, framförallt är det Adam Oates som lurar Zubov där och Zubov tittar ju på pucken och får man inte göra något så spela på kroppen mot en sån teknisk och skicklig spelare som Adam Oates. Marek Cherkasky missar ett bra läge. Rangers håller undan. 0-0 slutar tredje perioden. Rangers vinner matchen med 3-2. Detta var första victorian för Rangers mot Boston sedan 1993. New Jersey mot Montreal i Meadowlands. Och Montreal-kaptenen Kirk Muller hoppades förstås att hans lag skulle bryta en 8 matcher lång svit i borta förluster. För detta New Jersey-spelaren också. Och för detta Montreal-spelare nu som vi hörde innan programmet. Första perioden blev mållös knappt 5 minuter in i andra. Danton Cole till John McLean som lägger pucken till rätta och gör 1-0 bakom Patrick Roy. John McLean som har varit New Jerseys stora målskytt tidigare har ju haft en mycket komplicerad knäskada och ett tag såg ut som han inte skulle komma tillbaks men här gör han det ju verkligen med besked. Bill Guerin åker ut ur positionen bakom mål och passar till Brian Rolston som lågt förbi Roa gör 2-0. Men med mindre än minuten kvar Montreal lyckas reducera. Vincent Dampoos skickar pucken mot mål och Matthew Schneider styr den in i mål 2-1. Det är alltid svårt att markera backarna. Martin Schneider är ju en offensiv back som stöter in från blålinjen. Svårt att få koll på honom. Andra perioden nu. Mike Peluso sätter pucken högt upp till vänster i nät. 3. Ja, den här kedjan är ju... Lindros-kedjan är ju tung, men den här kedjan som vi har i New Jersey med Peluso, McKay och Holick är väl den näst tyngsta kedjan vi har i NHL idag. Slutminuter. New Jersey 2-1 lägger Neil Broughton till John McLean som gör sitt andra och New Jerseys fjärde i matchen. New Jersey vinner 4-1 och Montreal har i och med det 9 raka bortaförluster. Vi börjar rundvandringen i Western Conference i Toronto där unga Edmonton anförd av Doug White ställdes mot veteranen Dave Andrechaks Maple Leafs. Den här bataljen var mållös till sent i första perioden då Doug Gilmore lirar Randy Wood som skjuter. Randfull släpper retur och Dave Andrechak slår in den innan han själv hamnar i nät. Vill Randfull skada sig? Tvingas lämna buren efter den första perioden. Ja, det här är ju ett drömläge för Andrechak. Det är en handfull spelare som är så skickliga att stöta in pucken och spela precis området runt mål som just Andrechak är i NHL. Igor Kravchuk utjämnade till 1-1 bakom Potvin. Styrt minuten senare, Shane Corson åker in i anfallszon. Spelar Kravchuk och får tillbaka pucken 2-1 Edmonton. Tre minuter senare blir det 2-2 efter en fin individuell prestation av Mike Ridley som åker emellan Edmonton-backarna och lägger pucken under Fred Brathwaite. Lika 2.
Ja, Edmonton uppträdde ju väldigt passivt här, och vad gjorde högerbacken som istället för att gå ihop och göra krympa isytorna så åker han ut mot sargen och det blir ju gata rakt fram. Randy Wood ser till att Toronto åter hamnar i ledningen. I inledningen av tredje perioden, Rich Sutter till Mike Eastwood till Bill Berg. De gör 4-2, 21 sekunder in på slutperioden. Edmonton reducerade sen till 4-3, men poängen till Toronto. Calgary tog det bara 5 sekunder innan hemmalagets Paul Cruz och Troy Crowder började fightas. När domaren släppte pucken släppte duon Cruz Crowder handskarna. Därefter blev det ishockey också. Dan Quinn med pucken i mittzon. Till Rick Tocchet så spelar Pat Connacher. Los Angeles i ledning. Drygt 2 minuter in på period nummer 2. Phil Housley till Newendike. Och flyr pucken förbi Rody och 1-1. Ja, men vilken fin passning utav Housley. Han slår ju den precis på bladet. Och Newendike också telegraferar ju var han vill ha pucken här genom att sträcka fram klubban. Och det ser ju Housley. Han är ju också en mycket skicklig back. Såg ni passningen från Gretzky till Lacroix? 2-1. Bakom Trevor Kidd. Mera Los Angeles och mera Gretzky. Titta på passningen som han levererar till Quinn. Till tacket till Quinn. Ja, det där är ju vad jag kallar ett ryssmål, när man passar sig många gånger och avslutar på bortre stolpen och lägger pucken i tombur. 5-4 spel för Los Angeles. Tacket till Gretzky, tillbaka till tacket framför mål och 4-1. Ja, det där är mer ett NHL-mål när man kommer upp bakifrån och spelar in och så slår man in pucken på mer kämpavilja och kamp i området precis framför mål. Zalewski skjuter, Walls styr in reduceringen till 4-2 som blev 4-3 i början av tredje perioden. Men då hittar Quinn Connacher som i ett öppet mål fastställer 5-3 mellan LA och Calgary i Zelda. Det var upplagt för fysisk ishockey när Chicago och St. Louis skulle mötas i nya United Center. Halvvägs in i första perioden stångar sig Tony Amonte in i anfallszonen. Och till Joe Murphy som skjuter 1-0 på Josefs klubbsida. Joe Murphy har kommit igång rejält i Chicago. Han var ju draftad först i hela draften utav Detroit men har hamnat nu i St. Louis, eller i Chicago, och har börjat spela mycket bra där. Dennis Chassé kvitterade till 1-1 från den högra teckningscirkeln. 3 minuter in på slutperioden, St. Louis i powerplay. Jag satt hickanen till Brett Hull och Brendan Shanahan gör sådär. Och St. Louis i ledningen för första gången i matchen. St. Louis fortsätter att spela bra. Steve Duchesne hittar Glenn Anderson bakom backlinjen. Och Anderson är obevekt i öga mot öga med Belfour. Han känner ju till att Belfour ofta går ner och då är därför går han högt på klockansidan. Där har Belfort stora hål. Han spelar extrem butterfly-stil där han går ner hela tiden. Topplistan. Mål och räddningar. Vi inleder som brukligt med målen. På 10:e plats, Stéphane Richer, New Jersey Devils, mot Philadelphia. Skär in och sätter pucken förbi Ron Hextall via stolpen. Nummer 9, Jaromir Jagr, på en ruggig framspelning från Uffe Samuelsson. Men Jagr har gjort sig känd som en pålitlig målskytt. 8:e plats, Tampa Bay's Peter Klima. Fri mot Patrick Roy. Och vackert. Nummer 7, en favorit i repris. Glenn Anderson högt på plockansidan på Eddie Belfour. Och på 6:e plats, Washingtons slovak Peter Bondra. Det här målet i numerärt underläge vi såg tidigare. Det gör han bra för Bikiset. Nummer 5 är ingen mindre än Pavel Bure, Vancouver speciella stormålskytt.
och vad kyligt han är här när han håller inne pucken och väntar till målvakten lägger sig ner och sen lägger han den rakt upp i taket. På fjärde plats, Sergej Fedorov. Det här personligen tycker jag kanske skulle kunna kommit högre upp på listan. Titta, Sergej Fedorov, Detroit. Ja, när Sergej Fedorov växlar tempo finns det ingen i hela världen som hänger med honom. Han är världens skickligaste tempoväxlande skridskoåkare. Mål nummer tre, Martin Gelinas från Vancouver. Också en härlig individuell prestation. Så där ska man agera i ett mot ett läge. På andra plats, Dave Laurie, Florida Panthers. Rapp på tennis till och med. Ser man på förbi Schomburg. Ice Steel. Mål nummer ett den här veckan och kanske blir det årets mål i NHL. Titta på det här och njut. Kent Nilsson, Peter Forsberg och Alexej Samnov är alla kunniga och tekniska hockeyspelare som kan utföra de här skickligheterna med puck. Att notera också i den här matchen var att det här var Samnovs femte mål i en och samma match. Och det är inget dåligt avslut att göra en sista mål på det där viset. Målvakterna, Shabby Boulin, Winnipeg Jets. Drew som försöker. Men Shabby Boulin håller det tätt. Nummer 9 är Billington som är målvakt i Ottawa Senators. Han har det ganska tufft, han får mycket skott på sig. En del fixar han tydligen. På åttonde plats, Grant Fuhr. Duré spelar över till Hedekem. Fuhr visar att han definitivt inte är slut på målvakt. Nummer 7 är den nya målvakten Lacker i Boston som har startat mycket bra. Och det var, man hade osäkra kort inför den här säsongen i Boston just på målvaktssidan. Men Lacker har klivit fram och spelar mycket bra. På sjätte plats, Captain Kirk, Vancouver Canucks. Det är Corson som försöker en gång. Och så är det en ny Edmonton-spelare som är framme, men Captain Kirk visar prov på fjolårets goda form. En till spelare som visar prov på fjolårets goda form är New York Rangers, Mike Richter. Den där räddningen påminner mer om en Hasek-räddning där man slänger sig på magen och sprattlar med armar och ben. Felix Potvin. Titta där. Det är Nichols som skjuter, men Potvin är rapp med handsken. Nummer 3 är Dominik Hasek i Buffalo. Målvakten som har ligans bästa snitt. Och vi ser ju att han är nere och kör sin okonventionella stil. Sprattlandes, liggandes på mage, liggandes på rygg och så vidare. Men han räddar puckarna. Det gjorde också Andy Moog, åtminstone den här gången mot St. Louis. Titta så fint han parerar. Nummer 2, Andy Moog, Dallas Stars. Veckans nummer 1, vad det angår räddningar i ligan, så går till Guy Haber i Anaheims mål. Här är det Detroit som ligger på med Kozlov, Eisenman och Coffey, men de lyckas inte få in pucken bakom Haber. Och titta vilken otrolig plockning här. Vi ser verkligen att han sträcker sig upp efter pucken. I första läget trodde jag att det här var en chansräddning. Men när man ser den bakifrån så här så var det ju faktiskt så att han sträckte sig efter pucken och fick den i plocken. Chicagos stjärncenter Jeremy Roenick har spelat färdigt den här säsongen. Roenick, som är Chicagos näst bästa poängtillverkare denna vår, kolliderade med Dallas-backen Darian Hatcher, eller en knätackling rättare sagt, och slet av en del av korsbandet i vänster knä. Stort avbräck för Chicago. Ja, jätteavbräck. Jag trodde på Chicago att de skulle kunna gå långt i slutspelet under den här säsongen. För de har ju ett bra lag, men de är mycket känsliga. De har en 4-5 spelare, nyckelspelare, och Jeremy Roenick är en av dem. Får man skador på en sån viktig spelare, då kommer de få svårt. Och nu tror jag att Chicagos chanser minskar avsevärt. NHLs disciplinnämnd har stängt av och bötfällt Buffalos coach och general manager John Mackler. 3 matcher och 10 000 dollar. Detta sedan han, den drygt 60-årige Mackler, jagat en supporter på läktaren. Säger vad man vill, men det var en krutgubbe den där Mackler. Claude Lemieux New Jersey får 3 matcher för att han från båset klippt till New York Islanders Brett Lindros. Och han tittade sig noga omkring, titta här, innan han kör upp en uppercut. Ja, det är ett tjuvslag och sen så går slagsmålet vidare. Men unge Brett Lindros, född 1975, tar ju för sig ganska bra där. Han är uppåt 100 kilo precis som brorsan. Vad säger du om den här slashingen från Teemu Selänne som renderar i 2 matchers avstängning på Dmitri Mironov?
Ja, det blir svårt att säga att man ska spela på pucken i varje fall. Sällan har inte gjort sig känd som någon stor flåbuse direkt i NHL, men det där är svårt att inte ta en 2 minuters utvisning på den där. Mironov hade en tuff vecka. Han skadade sig mot Edmonton och åkte in i sargen. Kraschade i sargen, gjorde illa axeln. 4 veckor förväntas Mironov missa. Ray Bourque i Boston blev den 7:e spelaren någonsin att nå 900 målgivande passningar. Det skedde mot Rangers i lördags. Wayne Gretzky toppar den listan. Paul Coffey på 4:e plats. Vi ser att pilarna står för aktiva spelare. Ja, det är ju en exklusiv skara utav idel-ädel hockeyadel det här, och Ray Bourque tillhör ju en mycket, mycket skicklig hockeyspelare som det här året också har spelat väldigt bra. Det ser inte ut som att han har några ålderskrämpor direkt. Andra milstolpar, Bob Carpenter 300 NHL-matcher, Peter Klima 500 NHL-poäng och Dino Cicarelli sin 1000:e NHL-fight. Ryssen Alexander Chanov i Winnipeg svarade för 5 mål när Winnipeg och Los Angeles spelade 7-7 i lördags. Det visade ju det 5:e målet tidigare. Och honom vill ni ha Rangers ett tag? Ja, jag tror alla lag vill ha Chanov. Han är en mycket bra hockeyspelare och han kom från Dynamo Moskva och har ju spelat med ryska juniorlandslaget, så att de flesta talangscouter hade honom väl kartlagd. Washingtons målvakt Jim Carrey är den första rookie någonsin som utsätts till både månadens rookie och månadens NHL-spelare. Och mycket tack vare Carrey har Washington klättrat från botten till toppen av Atlantic Division. Carrey får väl anses som ledande kandidat till rookie-titeln så här långt i varje fall, men Peter Forsberg närmar sig bakifrån och för varje poäng han plockar så krymper han avståndet till Carrey, men som ändå är en duktig målvakt. Han har ju en gedigen målvaktsutbildning från University of Wisconsin där andra duktiga målvakter kommer från, Curtis Joseph och Mike Richter bland annat. Pass deflected, here they come in front, save another one, score! Michael Renberg! Galley has it, Galley closing shot! Mikael Renberg är högerforward i NHLs just nu vassaste anfallstrio. Vår amerikanska kollega har träffat Renberg som själv är lite förvånad över att det blev just ishockey för hans del. I think I started when I was about 5 or 6 years old. About that. As I said, I played soccer in the summer and I was a better soccer player in the beginning, so I kind of thought that I would end up as a soccer player, but things happened. Like when I was a little older, like 14, 15, I kind of changed. I became a better hockey player than a soccer player. And after I was 16, 17, I stopped playing soccer, and then hockey was everything for me. When I was younger, I liked Mats Näslund. He plays in Boston now. He used to play in Montreal Canadiens, and it was me and my friend back home in Quito. We liked him a lot, and it's pretty amazing now you play against him. And, it's very exciting. I met him at a hockey school in middle part of Sweden. He was there, and I took a picture with him. I was 15, and he was I don't know, 27, 28 or something like that. And I still have that picture in my home, so to me it's amazing, you know. He was my idol, and now I play against him. Förra säsongen var Micke en av de hetaste kandidaterna till titeln Årets Rookie. Imponerande 82 poäng blev det. Och det födde förstås höga förväntningar på honom till den här säsongen. I felt that in the beginning of the season, when we started. But I kind of feel more relaxed now. We talked about that. I talked with coach and I talked with some of the teammates that you can't think too much about that. You have to be able to play relaxed. And right now I feel relaxed, but in the beginning I was a little tense. I tried to play my type of game, try to skate hard, go to the net hard, and work hard all the time. But at the same time you have to change your game a little, because the ice surface is smaller. You have to
stay on your side of the ice more often. Like in Sweden, we switch sides all the time, but here you gotta stay on their side to give the centerman more ice. And I've changed a little, but not that much. Erik Lindros, som i februari fyllde 22 år, är ligans yngste lagkapten. Och de flesta, inklusive Renberg, är imponerade av den stora centerns potential. I learn every day from him, every day. He's just a great player. And I remember when I came here last year, I really enjoyed. I could sit there on the bench just watching him play. You know, I almost forgot that I was in the game too. Lindros, Renberg och nyförvärvet från Montreal, John Leclerc, har varit Flyers klart mest lyckosamma formation. Är stora och starka herrar. John Leclerc 189 cm 100 kilo. Erik Lindros 194 cm 105 kilo. Och så Mikael Renberg 186 cm 99 kilo. En trio som väl matchar stadens fotbollslag Philadelphia Eagles offensiva line. Och Renberg och Lindros är förtjusta i sin nya kedjekompis Leclerc. I really didn't know who he was when he came. I know that he scored those two overtime goals with Montreal in the Stanley Cup final, but I didn't think he was this good. I mean, he's just an excellent player. He can skate fast, he's got great speed, goes from that far, he's strong. You know, he's just a great player, and he has meant a lot to our line and to the team. Philadelphia Flyers är inget obekant namn i NHLs rekordböcker. Men det är två decennier sedan laget senast vann Stanley Cup. För att råda bot på det återbördades Bobby Clark, Christer Rockström, till Philadelphia. Ja, den gamla legendariska, tuffa men lilla kaptenen som han hade under sina förra storhetstid. Nu har man en ny storhetstid på gång i Philadelphia. Han var ju en tuff spelare och har satt sin prägel på det här nya laget då. En av anledningarna till att man har försökt att bli lite tyngre och lite starkare. När man vann på Bobby Clarks tid Stanley Cup-titlarna så skulle jag vilja påstå att man mer eller mindre slog sig fram till titlarna. Så att, jag tror att vi kommer få se ett tufft Philadelphia i framtiden. President och general manager ska vi väl tillägga. Vår huvudmatch består alltså utav Lindros Philadelphia emot Jagers Pittsburgh i Civic Arena, Pittsburgh. Slaget om Pennsylvania. Två lag, Christer Rockström, som figurerar i toppen av sina divisioner. Mario Lemieux bevittnar matchen i Civic Arena. Har du hört någonting hur det är med honom? Om vi får se honom på isen i denna säsong. Jag har hört att han definitivt inte kommer tillbaka den här säsongen. Det är redan beslutat, men man vet ju aldrig när det gäller de här herrarna. Men sen överväger man ju då och avvaktar resultatet utav skadan, hur han kommer att utvecklas. Det är ryggen som fortfarande är hans stora problem. 5-3 spel för Philadelphia när vi kommer in i matchen. Och det är förstås biffkedjan på isen. Lindros med pucken. Ah, finns Leclerc framför mål. Ja, skott av Desjardins. Och så Ulf Samuelsson tuff. Lindros här in. Och det är Kalabalik framför Wendell Young som står i Pittsburgh-målet. Ulf Samuelsson slänger omkull Erik Lindros. Och så gör ett jättebra jobb här. Han lägger inte fingrarna emellan utan ger sig på Lindros och även på Leclerc. Han spelar mycket bra och aggressivt defensivt då i egen zon. Precis som Uffe ska göra. Det är Chardin. En annan före detta Montreal-spelare var det som sköt. Och Lindros. Titta på Samson. Han tar hand om och faktiskt trycker ner bjässen Erik Lindros till och med. Det får mycket istid som vanligt, Ulf Samuelsson. Ja, och speciellt i sånt här läge när man spelar 5-3, han behövs verkligen inne på isen. Nu får han en utvisning, men jag kan garantera dig att coachen inte skäller på honom i det här läget. Utan så här vill man att Uffe ska spela, och då får man räkna med en hel del minuter ute i sin spåsort. Det får man ta på köpet, så att säga. 101 minuter hittills den här säsongen har det blivit i med den där utvisningen för Ulf Samuelsson. Ron Francis och Kevin Stevens diskutera med domaren om hur det här ska gå till nu. Och det hänger ju ett Philadelphia-mål i luften förstås när man spelar
så här markant inom det här överlägget 5-3 under en lång period. Francis som är kapten i Pittsburgh opponerar sig säkert mot att Philadelphia-spelarna gick hårt åt Young som är målvakt här i Pittsburgh-laget och att Uffe Samuelsson bara var där för att försvara och skydda sin målvakt. Ron Francis i teckning mot Rod Brindamore. Galli. Lindros skjuter. Leclerc och så Renberg på returen. Det är lite synd om Wendell Young som ju först gör en fin räddning på Leclercs försök. Retur och Micke Renberg är framme och stöter pucken i nät. Upptakten till det här målet är ju att Pittsburgh sätter ut sin absolut bästa tekare Francis, men han klarar inte av Brindamore på tekningen här och han får tillbaks pucken till backarna och som kan skjuta de här skotten och sen trycker man bara in pucken och i målet och det är ett riktigt NHL-mål. Renberg blir den lyckliga mannen och var sist på pucken. Galli till Lindros. Och retur. Och ser ni räddningen av Wendell Young och Leclercs returskott. Det är ett returförsök. ...1-0 till Philadelphia var också siffrorna efter den första perioden. Pittsburgh i powerplay då vi sätter igång den andra perioden. Och då har Philadelphia förstås den hjälmlöse Craig McTavish på isen. En lysande spelare inom det här underläget. Murphy. Sandström. Murphy. Drygt en minuts 5-3 spel. Murphy skjuter. En bra räddning av Ron Hextall. Och vi ser att Stevens finns i omedelbar närhet utav målet. Jaromir Jagr, som är den spelare som har fyllt ut luckan på ett bra sätt efter Mario Lemieux. Han har fått mer och mer istid och mer och mer ansvar och han har verkligen tagit tag i det ansvaret och börjat producera de poäng som han hade hoppats att han kunde göra. Han har ju varit ligans, tillsammans med Erik Lindros, de två mest offensivt starka spelarna i ligan just nu idag. Sandström skjuter retur och 1-1 från Francis. Det är en grov miss egentligen av Sandström. Han skottar med bred marginal utanför. Så studsar pucken i kortplanket fram till Ron Francis. Som i öppen kasse kan kvittera till det. Detta skedde 22 sekunder in i mittperioden. Man använder ju Thomas Sandström i de här lägena som back. Han är ju normalt sett forward. Helt enkelt därför han har ett väldigt hårt och tungt skott som är svårt för målvakten att hålla. De släpper ofta, tvingas släppa returer på Thomas Sandströms skott. Ska vi få se en repris på en sekvens som vi inte har sett, så det blir inte repris för oss. Brindamore till Semenov, men det är en fin brytning av Larry Murphy. Semenov som nyligen har bytt klubb också. Ja, kommer från Anaheim och byttes mot en farmalagsspelare i Philadelphias organisation, Milos Holland. De rapporterar spela väldigt bra för Anaheim, så det är en trade som har varit positiv för bägge spelarna och för bägge lagen. McTavish vinner teckningen mot Ron Francis. Denin, nummer 11. McTavish hänger på Larry Murphy, Luke Robitaille. Antoski. Jagr, Robitaille. Som gör mål. Luke Robitaille gör 2-1. Hans 18:e mål för säsongen, 8-0-8 in i mittperioden. Och man kan ju fråga sig varför Los Angeles gjorde sig av med denne eminente målvakt. Ja, Los Angeles har ju en tuff coach, Bermellos, och han tyckte att han behövde en tuffare spelare och då fick man tocket för Robitaille. Och det är två helt olika typer av spelare. Robitaille är ju en teknisk spelare. Ingen särskilt skicklig skridskoåkare. Som vi ser här så går det ganska långsamt, men han har bra kontroll på pucken och han gör de flesta målen precis framför målen på styrningar och retur. Det här är inte ett typiskt Robitaille-mål. Puckarna studsar på knäna och klubbskaften men går ofta in. Renberg som spelar fram Leclerc. En ny sån här situation vi får se i repris igen.
Galley och Murphy, en liten batalj, liksom Chris Terrin för holding. Och då är Pittsburgh i numerärt överläge. Ulf Samuelsson får ut pucken i mittzonen tyvärr. Lynn Barry. Francis. Jagger. Och så kan Ulf Samuelsson hålla kvar pucken åtminstone temporärt. Ja, han lyckas. Det håller kvar den i anfall som Jagger. Francis och mål. Kevin Stevens finns som alltid i närheten av målet och tar vara på returer och annat. En pålitlig målskytt är också, liksom Robert Heil. Stevens har ju haft problem med skador och inte spelat i början utav den. Det gör ju Pittsburghs insats än mer beundransvärd. Man har startat alltså utan Barrasso som är deras skickligaste målvakt. Och man har startat utan Mario Lemieux och man har startat utan Stevens. Och ändå har man haft en sån formidabel start som man har haft. Hextall som är en känslomässigt het målvakt slår klubban i stolpen. Och som ni såg var det Stevens sjunde mål för säsong. Drygt två minuter kvar att spela av andra perioden. Leclerc. Ja, kontringsläge. Robert Heil finns i mitten, men John Cullen väljer att gå själv. Hextall täcker vid den första stolpen. Och Hextall ska man inte hacka på. Nej, det är ligans tuffaste målvakt. Han har till och med gett sig på ett flertal gånger utespelare och han har till och med slagits, alltså slängt av sig handskarna och gått i riktig batalj, så att det är en tuff herre. Han försvarar sitt revir verkligen tufft. Vi ser situationen igen. Robert Heil finns med till vänster, men Cullen väljer att gå själv. Och det är fint, eller intressant att se hur Gary Galley uppträder. Han struntar fullständigt i Cullen och bara täcker passningsalternativet till Robert Heil. Han spelar bra. Det är som man spelar i Nordamerika. Man låter målvakten ta puckföraren och så ser man till att inte passningsalternativet finns där och tar bort det helt och hållet. Det är ett bra samarbete mellan backar och målvakt alltså här. Lindros, som är stark. Det är svårt att ta pucken av Lindros. Två stycken heta spelare, Lindros och Jäger i kamp. Renberg och Francis. Det var många miljoner dollar där som var på samma kvadratmeter. Francis skickligt gjort. Men han är för ensam, Lindros. Det var att Kjell Samuelsson har pucken. Spelar ihop med Ulf Samuelsson. Och det är Ulf som brukar sköta upp spelen i det här backparet. Så även denna gång. Jäger. En minut kvar utav perioden. Mittperioden. Lindros. För brant för Mikael Renberg. Icing. Med knappt minuten kvar att spela. Tekning till höger om Ron Hextall. Mike Hudson i Pittsburgh förlorar den tekningen. Brinda Moore dras ner utav Jenning, så där ska vi väl ha en utvisning. För fasthållning. Ja, det ska vi ha. Det är lite för tydligt. Han tar ju tag verkligen med en eller till, kanske till och med två armar. Ett björngrepp och bara lägger sig och drar ner Brindamo. Så det är helt riktigt. Det ska vara två minuter för det här. Jennings är på väg att bli snuvad i den en mot en situation.